A och B är två båtar. I diagrammet finns information om dem. Vilka av följande påståenden är sanna och vilka är falska? Okay. Påstående A. Båten A är dyrast och längst. Så vi pratar om pris. Så det är A är dyrast. Och vi pratar om längden. A och den längst. Så det är ju sant. Båten B är billigast och har den högsta toppfarten. Okay? Pris B, det är sant. Och toppfarten B också. Okay? Det är också sant. Den längsta båten är snabbast. Längsta. Vi pratar om längden. Det är A. Och toppfart, nej. Så det här är falskt. Båten B är äldst, det är sant. Och går djupare än A. Djupgående, nej, det är inte sant. Den äldsta båten har minst antal sovplatser. Så äldsta, B. Och sovplatser är mindre, minst. Så det här är sant. Den dyraste båten har flest sovplatser. Dyraste, A. Och sovplatser, A. Jo, då är det sant. Den äldre båten har lägre toppfart än den nyare. Äldre, B. Men toppfart är högre. Så det här är falskt. Så, sanna påstående är A, B, E och F. Falska är C, D och G.